3 spårvägslinjer och 3 helt olika öden. Av de historiska 3 spårvägslinjerna som rullat här i Bromma så blev den första, den blev nedlagd. Den andra, den blev konverterad till tunnelbana. Och den tredje, den rullar än idag. Det här är historien om Nockebybanan. Depån i Alvik. Alvik, det är för övrigt där Västerort börjar kan man säga. Och det är också här i Alvik som Brommas spårvägshistoria börjar. Bromma har nämligen haft 3 stycken spårvägslinjer. Ulvsundabanan, som idag är nedlagd, det gick härifrån Alvik och norröver till Ulvsunda slott. Det var 3 hållplatser. Det senaste tillskottet, det var Ängbybanan, som gick med 6 hållplatser fram till Islandstorget, rakt västerut. Och så har vi naturligtvis överlevaren, den som stod emot omläggningen till högtrafik. Den enda spårvagnen i Stockholm som gjorde det. Nockebybanan, som löper söderut med 9 hållplatser. Men vi börjar med lite historia och kartor, precis som vi brukar. I början av 1900-talet började Stockholm expandera utanför tullarna. Västerut började Bromma socken befolkas och bostadshus började byggas på andra sidan Tranebergssundet. 1909 hade staden lämnat in en ansökan om att få bygga en elektrifierad dubbelspårig spårväg till Nockeby. 1912 rullade också den första spårvagnen från Tegelbacken på Norrmalm till hållplatsen Tranebergsund Östra på Kungsholmen. Många räknade det här som startskottet för Nockebybanan. Men det var först 1914 som de spår som Nockebybanan idag använder började trafikeras, när linjen förlängdes över bron till Tranebergsund Västra, Alvik och Alléparken i Äppelviken. Nu hade en ny pontonbro öppnat som var öppningsbar och samtidigt kunde bära spårvagnar. 3 år senare öppnade Ulvsundabanan med 3 hållplatser upp till Ulvsunda slott. De här linjerna var från början en och samma linje med olika sluthållplatser. 1923 hade Bromma expanderat och Nockebybanan växte vidare ner till Smedslätten. Redan året därpå rullade banan ytterligare vidare till Åstens gård och 1926 till Höglandstorget. 1929 stod Nockebybanan klar då spårvagnen kunde rulla hela vägen ut till Nockeby. Ja, så kom Nockebybanan till slut till Nockeby som blev sluthållplats och har varit så de senaste 90 åren. Det fanns tidigare en vändslinga uppe där kyrkan ligger idag och en hållplats som heter Källviken. Den är idag borta. Förutom det har den här banan faktiskt inte förändrats på 90 år. Och det låter kanske föga imponerande att inte ha förändrats på 90 år. Men då ska man komma ihåg också att alla andra spårvägar i Stockholm rycktes upp i samband med bytet till högtrafik. Men Nockebybanan överlevde. Och det finns nog en anledning till det. Det för oss också osökt in på nästa etapp av Brommabanorna. Nämligen när Bromma började förbereda sig för tunnelbanan. 1941 togs beslutet att bygga tunnelbana. Bromma hade vuxit och som en förberedande del i arbetet med tunnelbana öppnade 1944 Ängbybanan som var Brommas 3:e spårväg. En snabbspårväg från Alvik med 6 hållplatser till Islandstorget. Den byggdes i tunnelbanestandard och skulle bara förbli spårväg i 8 år. Det som karaktäriserar stationerna som byggdes längs Ängbybanan, det är att de alla är väldigt simplistiska utomhusstationer. Man kan nästan ana att det här har varit en gammal hållplats för en spårvagn en gång i tiden. De ligger också, samtliga 6 av dem, längs väg 275, eller det som är Drottningholmsvägen, Bergslagsvägen. Här vid station Stora Mossen, då kan man också faktiskt se bort till station Abrahamsberg. Den 5 oktober 1946 så satt Sveriges statsminister vid då tiden Per Albin Hansson. Han satt på Operakällan och spelade bridge med några norska ministrar som var på besök i Sverige. Efter tillställningen så tog han, som han alltid brukade göra, spårvagnen från Tegelbacken ut hit till Ålsten, där han bodde i ett radhus strax här nere på Ålstensgatan. Och när han klev av spårvagnen här vid Ålstensgatans hållplats så föll han ner
fick en hjärtinfarkt och dog. Han blev 60 år gammal och regerade Sverige i 14 år. Och än idag så vilar faktiskt Per Albins skugga över Ålsten. De här klassiska och vackra vita radhusen på Ålstensgatan kommer också kallas för Per Albin-husen. Och som en ren slump var också Per Albins gode vän, byggmästare Olle Engqvist, som fick uppföra hela området. Jag tror många också associerar de här radhusen med bilden av folkhemmet. Folkhemmet var för övrigt någonting som Per Albin själv introducerade, i alla fall i Sverige. Tanken att en statsminister kunde bo i ett radhus vägg i vägg med sina jämlikar var naturligtvis väldigt symboliskt viktig. Per Albins egna radhus, nummer 40 längst ner på hörnan där, det var dock lite större än alla andras. 1950 konverterades Tranebergsbron till tunnelbanestandard och då lades den korta Ulvsundabanan ner. 2 år senare konverterades också hela Ängbybanan till tunnelbana då grön linje från Kungsgatan rullade hela vägen ut till Vällingby. Men Nockybanan, den blev kvar, nu som matarbana till tunnelbanan. Förutom att konduktörerna försvann 2017 och att fordon med tiden har bytts ut så är Nockybanan oförändrad fram till idag. Tack vare att Ängbybanan och Nockybanan tidigare var sammankopplade så är det idag enormt smidigt att byta mellan spårvagnen och tunnelbanan. Spårvagnen som kommer från Nockeby, den kommer in här precis bakom mig och fortsätter och parkerar. Ja, den kommer till och med in precis nu när jag står och pratar och parkerar här bakom mig. Och på samma stund så fortsätter sen tunnelbanan in från samma perrong in vidare mot stan. Och sen när man kommer tillbaks från stan med tunnelbanan på andra sidan, då står det och väntar en spårvagn som sen fortsätter ner mot Nockeby. Och det här har naturligtvis blivit tack vare att de tidigare linjerna var sammankopplade. De har också samma depå här i Alvik som de delar med tunnelbanan. Och det här har också föranlett kanske den roligaste kuriosan med Nockybanan, i alla fall enligt mig, nämligen bytet mellan högertrafik och vänstertrafik. Eftersom Nockybanan byggdes för vänstertrafik och också delar depå med tunnelbanan uppe i Alvik, så byggdes också den här sträckan i vänstertrafik. Tills den kommer hit till Alléparken. Den körs nämligen fortfarande i vänstertrafik, den här stationen. Och när den kommer hit så finns det här spårkorset här bakom mig som gör att spårvagnen byter körfält mitt under färden. Jag vet inte om det här är unikt för Sverige eller unikt till och med för världen. Kommentera gärna nedan om ni vet något liknande. En som däremot vet väldigt mycket om spårvagnen, det är driftchefen för Nockybanan och författaren Petrus Sarmento som jag fick nöjet att träffa. Nu har jag kommit till Ulvsundadepån här i Johannesfred och jag ska få träffa driftchefen för både Nockybanan, Saltsjöbanan och Tvärbanan, nämligen Petrus Sarmento. Trevligt att träffas, hej! Hej, välkommen! Ja, det här är inte en vanlig Nockybyvagn som rullar idag. Vad är det här för någonting? Det här är en ovanlig men ändå vanlig Nockybyvagn helt enkelt. Det är en vagn av typ A30, vagnsnummer 304, som finns kvar lite grann på nåder kan man säga. Okej. Och vad används det till idag? Idag används den mest till för att ta bort frost från kontaktledningen när det är frost vinternätter då. Okej. Intressant. Och när byggdes den? Den är byggd 1944, men den är ombyggd på 80-talet så den är moderniserad då kan man säga. Okej. Får vi gå in i själva? Absolut, häng med! Då gör vi det! Ska vi se om vi kommer upp i den här vagnen. Oj, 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 spännande här. Petrus är som sagt driftchef både för Nockybanan, Saltsjöbanan och Tvärbanan. Och han har också skrivit böcker om spårtrafik. Bland annat den här om Norra Lidingöbanan som jag hade mycket stor hjälp av när jag gjorde dokumentären om Lidingöbanan. Och du har också skrivit en bok om Nockybanan. Det stämmer, en liten bok om Nockybanan har jag skrivit också.
Då är kanske du rätt person att fråga vad du tror att Nockbybanan har betytt för Bromma som område och för Brommas historia. Jag vet att Nockbybanan har betytt väldigt mycket för Brommaborna och Brommas historia. Spårvägen byggdes ju i början av 1900-talet och den byggdes som en del av en trädgårdsstad efter en brittisk förebild då, Garden City som det kallades för. Och tanken med det var att man skulle skapa en stadsdel nära till naturen där människorna kunde bo, delvis arbeta och att man hade en förstklassig transport in till stan. Skapar spårtrafik, tror du, en större attraktion för de här områden som den genomlöper? Spårtrafik brukar alltid skapa en stor attraktionskraft, är min erfarenhet. Det blir en trygghet när du bygger en spårvägslinje. Den kommer att ligga där. En busshållplats, stolpen kan du flytta från dag till dag egentligen. Så det blir en trygghet med en spårvagn. Och vad tror du är främsta skälet då, om vi tar just Nockbybanan som är den enda banan som inte lades ner när vi bytte till högertrafik? Varför tror du just Nockbybanan överlevde? Det finns nog en del grundskäl, tror jag. Ett av dem är nog att det är väldigt svårt att ersätta Nockbybanan med buss. Just i trädgårdsstaden så är gatorna ganska små. Och den går verkligen mitt mellan bostadshusen i södra Bromma. Det är väldigt många människor som åker Nockbybanan, 10 000 om dagen ungefär. Och det är svårt att ersätta banan med så många bussar som skulle krävas. Personalkostnaden kommer bli mycket högre. Och en spårvagn håller ju väldigt länge. En spårvagn kan hålla upp till 60 år utan problem. Den här är från 1944. Och en buss brukar normalt skaka sönder efter en 10-15 år någonstans. Okej. Precis. Vad tror du framtiden då? 50 år från nu, tror du att Nockbybanan rullar än om 50 år? Jag är övertygad om att den gör det. Den kommer att göra. Brommaborna älskar sin spårvagn och den har ju rustats upp i slutet av 90-talet och vi har nya vagnar på banan, så att, ja, den kommer garanterat finnas kvar. Vad roligt! Ja. Tack så jättemycket för att du ville vara med. Varsågod! Ska vi köra? Jaha, tror du får igång den här då? Absolut, det brukar vi. Det brukar funka. Nu kör vi! Vad är det för reglage och körspakar vi ser då? Jo, i min högra hand så har jag körspaken där jag har fart och broms. I vänster hand så har vi en bromsströmställare. På den så väljer du det tryck du vill ha till trycklösbromsen. Och där har du också en ventil för signalhornet. Okej. Och så har du hastighet och sånt i mitt. Dörröppna knappar, mikrofon, hel- och halvljus, högtalare och lite annat. Spännande. Jättekul. Ja. Ja, det var raka och tydliga besked där från Petrus i alla fall om Nockbybanans framtid. Och jag tror faktiskt exakt samma sak. Nockbybanan har inte utvecklats på 90 år och jag tror heller inte att den kommer att utvecklas mer. Den kommer varken förlängas eller läggas ner. Och det är positiva nyheter. Eller vad tycker ni? Behöver vi mer spårvagnar i Sverige och i Stockholm? Eller ska vi satsa mer på bussar istället? Kommentera gärna den här videon nedanför så kan vi säkerligen ha en kanske tudelad debatt. Ja, det är bara en film kvar nu. Och jag tror kanske ni kan lista ut vad vi ska åka med i nästa film. Vi ska nämligen rätta till slipsen lite grann och sätta oss på NK-expressen.